Hej, vad heter du? Jag heter Lukas. Ja, har du uppfunnit den här? Ja, jag har uppfunnit den här. Ja, vad är det för någonting, kan du förklara? Det är ett nät som man sätter under ett träd. Så fångar alla näpplen och päron och... Okej. Okay. Så att de inte blir mosade på marken. Nej. Det låter som en smart grej. Ja. Ja. Vi kom på det när man... Om man tar ett äpple som ser fint ut. Ja. Så vänder man på det så är det alltså mosat på masker och sköj. Okej. Okay. Ja. Vad har du för funderingar inför framtiden? Ja, jag hoppas att om vi ska dela motorer. Ja. Då blir det bra. Ja. Har du fler smarta idéer? Nej. Inte just nu. Nej. Okej. Okay. Ja, lycka till. Tack.